Kristus rid, min älskade. Nu är vi inne i stan i Stockholm och vi ska förkunna om vår Herre och vår Gud och vår frälsare och vår herde Jesus Kristus och må hans goda vilja ske. Amen. Bibeln säger, om vi bekänner att Jesus är Herren och tror att Gud har uppväckt honom från det döda, vi ska bli frälsta. Jesus kan ge liv och liv över flöd. Låt inte han ägna dig. Nej, men du behöver ska konfirmera sig. Men då kan du välja. Har hon inte fri val? Hon har fri vilja, eller hur?
att respektera hennes vilja. Du behöver inte dra. Du vet vad jag menar? När jag tog emot Jesus Kristus, jag blev fri från självmordstankar, ångest, depression, hat, bitterhet, rädsla. All tomhet som fanns i mitt liv, Jesus fyllde den med sann kärlek och liv överflöd. Jag fick en värde, inte på grund av mina kläder eller vad jag kommer från, vilken hudfärg jag var. Det är tack vare hans blod som rann på korset. Så har ni tagit det här beslutet att öppna era hjärta för honom? Absolut. Har du läst Bibeln? Ja, jag har en bibel hemma. Du har en. Mitt rum. Men se till att du blir fylld av Guds ande och ord. När den välsignar dig. Okej. På vilket sätt då? Om man är religiös så man vet inte att man... Så du tror att vara en religiös, det kommer ge dig en mål för dig? Om man uppskattar Gud på ett bra sätt så tror jag att få en bättre syn på livet. Ja. Så hjälper det lite. Hur uppskattar du till exempel vad Gud har gjort för dig? För att vi tror att Gud kom i människoform för mer än 2000 år sedan. Och han tog våra synder på korset. Så din uppskattning, har de fått dig att öppna ditt hjärta för Jesus Kristus och bli frälst? Är du döpt i Faderns och Sonens heliga namn? Ja, jag är döpt i Faderns och Sonens heliga namn. Men har du själv sagt till Jesus, kom in i mitt hjärta och förlåt mig och var min Herre? Jag skriver med dig. Här har du frälsning och flöden. Ber att se till att du växer i tro genom att fyllas av Guds ordande och genom att be och se till honom. Jag vill verkligen gå din väg och gå din lärjunge. Jag vill ha den här gränsen och kärlek som kommer från dig, Herre. Han älskar dig, han kommer göra det. Hur är det med er, grabbar? Va? Vad tror ni på? Men är ni frälsta? Har ni släppt in Jesus? Jag är inte. Vad tror du på? Det är omöjligt. Vet du varför det är omöjligt? För att den förtröstan och tillit som du har på någon eller något, det är din tro. Är du med dig? Så du tror att liksom, alltså, det har uppstått av hur allting kom till, till exempel? Det är ett slöseri med livet. Jag tänker som inte det där. Så jag tänker på det. Man har rätt att inte ha åsikt. Men du har ju åsikt just nu. Genom att säga ifrån. Det är ju en åsikt. Ja, ja, absolut. Men har du aldrig funderat på var du ska hamna efter döden till exempel? Nej. Vad sa du? Jag trodde också det, men jag hade fel. Faktiskt. För att Jesus uppenbarade sig för mig och han räddade mitt liv. Jag blev totalt förvandlad faktiskt. Förstår du? Det där med Jesus, det är så unikt, för han är den sanna juden som kan uppenbara sig för människor och rädda dem. Det har inte med religion att göra. Vi tror inte att en människa behöver ha en religion. Men varje människa behöver bli försonad med Gud och ha med Gud en relation. Och det är därför Jesus kom, för att ta våra sinnes här vi kan ha en relation med vår eviga Gud och Fader. Hänger med? Så älskar du värdefull du är att han blev korsfäst för din skull. För alla dina lögner, för alla dina begär, varje gång du har tittat på en tjej med vi här, Bibeln säger in i vårt hjärta när vi gör sådär, vi har begått äktenskapsbrott. Och vi alla har brutit mot Guds bud. Och det är därför vi förtjänar Guds dom och blir dömda och hamnar i helvete. Och det är därför Jesus kom, så att vi inte ska gå förlorade genom att tro på honom och bli förvandlade. Förstår du? Där man döps i Faderns och Sonens heliga andes namn, man öppnar sig till Jesus, man blir frälst. Glöm inte det här, för att vårt liv, oavsett hur långt det är här på jorden, det är kort jämfört med det eviga livet. Och Jesus älskar dig, han vill att du ska vara med honom i evighet. Glöm inte, hur är det för dig då? Jag har inte studerat så mycket inom Kristus. Ja. Har du din egen bibel hemma? Inte familjen. Du kan få en av mig gratis. Om du vill. Här, ni hör den här. Ingen fara.
Vad sägs om det här då? Kan vi gå med från Betelig? Absolut. Vad heter ni? Sett. Tack så jättemycket. Men ha det så fint grabbar. Vi var här. Okej. Vad mår ni? Jag vet inte ens här. Ah, ni är så fint. Vad gör ni annars? Ja, vi var här. Bor ni på församling? Vi har köpt. Men ni bor i närheten också? Jag bor på varje dag. De har en kyrka. Jag kan testa att komma dit, jag ska visa. Där. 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 Där de älskar Herren och verkligen. Det är mäktig kärlek från Herren som finns i deras liv. De vandrar med det. Det är Gud som är så. Det är jättemycket när man var där. När vi älskar Herren och er och är och Herren Jesus. Att vi växer på ett rätt sätt. Tillsammans med våra kristna. De har liksom det här som är olika åldrar. Kommer att växa verkligen tro om ni vill. Jag börjar bli nervig. Vad sa du? Jag känner lite att jag börjar bli nervig. Jag ber, jag slutar svära, slutar med lust och sånt. Jag tror att det är Jesus som hjälper dig att sluta. Men när man blir fylld av Guds ord och ande, då börjar Herren befria oss. Ja, jag har märkt att Jesus har kommit en helt rörd. Amen. Han lägger sig i riket, för han kom för att frid är Guds rike, och Guds rike det är att Gud regerar över oss med hans kärlek och frid och glädje. Det är så det är. Jag blir gladare när jag märker det. Ja, han är en sann glädje. Jag blir bara gladare. Det är någon frihet som jag aldrig har sett. Vet du att han sa det i Bibeln? Han sa det i Bibeln. Han sa i Bibeln kapitel 8, vers 32, sa Herren Jesus i Johannes evangeliet. Vi ska lära känna sanningen och sanningen ska göra er fri. Jag känner mig så tryggare. Jag blir närmare mig. Men har ni egna bilder hemma? Du har. Jag läser. Först inne på engelska. Vill du ha på svenska? Jag vet inte, jag gillar att läsa svenska. Har ni inte bilder? Ja, eller jag vet inte. Men vill du ha det? Du kan få det. Det är gratis. Det spelar ingen roll. För att judendom, vår gamla testament och nya testamentet fullbordade det gamla förbundet. För Gud gav sitt folk ett nytt förbund som han skulle komma med genom Jesu blod. För det är Messias, Yeshua HaMashiach, som ska komma och befria oss. Och förstår du, han kommer och fullbordade allt verk. Han är fullbordad av profeterna. För om du läser till exempel kapitel 53 i Jesaja. Jesaja beskriver, han är en av de stora profeterna i Gamla Testamentet. Han beskriver Messias lidande och vad han skulle göra för oss. Och Jesus har fullbordat vad de har profeterat om honom på korset. Men kan du läsa hebreiska? Men vill du ha på svenska, du kan få. Nej. Jag har en sån här om du vill. Om du är intresserad av det så här. Det är Jesus Bibeln. Någon pratar med en gång. Tack. Vill du ha den? Nej, jag har den. Du har den. Vad sa du? Jag tror du på Big Ben? Men du har ju det här då. Ser du? Det här är väldigt intressant på det. Kan du få av mig? Kan du kolla igenom det? Glöm inte att ni är så värdefulla och älskade av Jesus. Jag ska älska. Oh ja. Det här är vad Jesus gjorde på korset. Nej, men Jesus kan ge dig kärlek. Han kan bryta ner hatet. Jesus hatar, han hatar synden. Men han älskar syndare. Förstår du? Gud hatar inte syndare. Du vet min inställning. Jag hittar en sida som kommer att för de lär dig att ju mer du matar din synd, desto mer kan den öka. Precis, det stämmer. Alltså, det är så bra, för där har du verkligen lärt mig det att jag inte ska synda. Men det glada budskapet att Jesus dog på korset för våra synder. Så vi kan få ta emot Guds nåd och bli frälsta och han besegrade döden med hans uppståndelse. Så jag kan gå in för honom och bli fylld av den heliga ande och Guds ord och växa. Det är inte att vi inte faller i sin liv, men vi går upp och säger förlåt mig Herre. Hjälp mig att fortsätta, förvarma dig över mig. Forma mig efter din vilja, och det är det som sker. Men vill du älska alla människor? Ja. Va? Jag älskar. Du gör det? Fantastiskt, fortsätt att bli fylld. Jag försöker. Det är ju Guds kärlek när han tar över oss genom den heliga ande. I kapitel 5, vers 5 i Romarbrevet, det står att Guds kärlek blev utgjuten i våra hjärtan genom den heliga ande som vi har fått.
Så be alltid och säg till Herren, fyll mig med din heliga ande och ta över mig med ditt ord. Och vi ska få se vad Gud kommer göra. Han älskar dig och har en mäktig kallelse för bara en av dig. Härligt. Se till om ni är intresserade av något annat här. Så, så kan ni få det. Gör det, inga problem. Det är saken att du vandrar med Jesus. Härligt. Absolut, du är singel. Är ni frälsta? Ni är döpt i Faderns Son och Guds Ande. Halleluja. Hej också, vill du ha någonting här? Nej. Har du små syskon? Jag har små syskon. Vilka är de? Nej, men de är... Men det här är fantastiskt för dem, eller hur? Nu ska de få dem här. Det är viktigt att de tar hand om dem. Be för dem. Låt dem se Kristus i dig och lära sig. Det var en mycket annan av ett simmande. Bibeln på arabiska? Raising up the broken.
can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to compassion, the love that's never failing. Let mercy fall on me. Everyone needs forgiveness, the kindness of a Savior, the hope of the nation. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation, He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Take me as you find me, all my fears and failures, and fill my life again. I give my life to follow everything I believe in. Now I surrender, I surrender. Så mina älskade, likea, sprid den här videon, var med i kanalen om du inte är med. Håll er kvar i Guds kärlek, låt er uppfyllas av Guds heliga ande. Låt allt ske i kärlek, och om inte du är frälst, det kommer att vara frälsningsbön på slutet, be och bli frälst. Må Herrens nåd och frid och kärlek vara med er allihopa, vad allt Gud lägger i er hjärta, det ska ni göra till hans ära. Nåd med er i Jesu Kristi namn. Amen, amen. Amen.